MIFE supporterbuss har kommit till Skillingaryd på vägen hem här och det känns som det är ganska lugnt, nöjdhet i bussen på något sätt. Vad säger du, Johan Svensson? Jo, men det, alla är nog nöjda med att det varit vinst och jag tyckte de gjorde en bra match hela matchen tycker jag. Ja. Ja, vad tycker du om vi tar hallen och upplevelsen med matchen först? Hallen är ju en riktig, vad ska man säga, lada. Ja. Och det är ju speciellt att komma ner hit och spela en bortamatch i ett kval så här. Och publiken är ju verkligen på hemmalagets sida. Och, Det är vi kvällens killar som har räddat MIFE. Nu vart det lite snabbt. Marcus Schelin, Jonas Ekman, Linus Anderflod. I alla fall, det är inte lätt att komma ner till sån här hall och spela. Hemmalaget är ju väldigt enfärgade, det blir ju så. De gapar och domaren tyckte jag var på deras sida lite med, så de fick lite motstånd där med, men det är starkt att ta en vinst. Det tycker jag. Ja, 3-1, kommer du minnas från den här matchen? Vad tycker du var det bästa? Vad var det bästa? Det var en spänd match. Jag tycker hela matchen, den stod och vägde fast man fick in några mål i... De fick ju två snabba, det var väl det som avgjorde hela matchen tycker jag. Skottstatistiken var 21 till Alvesta, 36 till MIFE. Det var viktigt när Jonas och Linus gjorde två snabba mål. Det avgjorde matchen tyckte jag lite. Det är nog det jag kommer ihåg. De kunde spela på resultatet sen ganska bra. Lite så tycker jag att det var, men de andra gjorde det. MIFE gjorde ett bra och de andra gjorde också det bra. De hade ju lägen, väldigt många lägen i första var det ju. Men de höll ihop det bra. Grädde gjorde en bra match. Ja. Men det var som vi sa, playoff hockey, det är som en annan sport än grundserie hockey. Sådär. Ja, absolut. Det var precis som vi sa. Ja. Det är ju skillnad. Det är ju. Intensitet, allting, inställning hos killarna också. Det syns ju att de tycker det är mycket roligare att spela. Ja, och du har haft en 3 samtal med MIFE spelarbussen nu. Alltså, har du fått några insights som du kan läcka till pressen här? Det första de säger är att det var roligt med supporterbuss, det hoppas jag. De säger att om de fick bestämma så ska supportarna med varenda bortamatch. Och det är bara hoppas att det blir mer bussresor så man får chansen att hänga med och kolla. Och att det kommer lite publik som hejar på dem borta med. Det tycker de är roligt. Hur kände de så här, med lite distans till matchen då, i bussen hemma, i deras buss? Var de liksom, gjorde de sitt jobb eller var de... Det kändes som att det var lite lugn och skön stämning. De spelar korten nere som de sa och jag tror de är nöjda. Det är skönt med vinst. De har nog fått lite press på. De känner att de har lite press att de skulle vinna. Kanske ännu enklare, men som matchen var så var det ju en väldigt bra genomförd match och de är nog jäkligt nöjda. Alltså, som jag tycker så ska ju laget, är ju laget favorit i de här 2 playoff-omgångarna. Sen är det väl, kan det gå hur som helst tycker jag i kvalsen. Håller du med mig om det? Eller? Jag håller med dig. Jag håller precis med dig där. Om man klarar den här omgången nu, som det ser ut som att de kommer göra. Och sen vet jag inte, vi pratade lite innan om det nu, vad det blir för lag, men går de vidare där med, då ska de vara nöjda. Sen är det bara kul med kvalspel. Då kan det egentligen gå hur som helst. De får nog vara väldigt nöjda om de är med i toppen där med. Det skulle ju bara vara roligt. Och vill sig väl, om man får blicka fram lite och spekulera, så kan det ju bli Mjölby i samma kvalserie. Ja, där har du en match att se fram emot om det skulle bli så. Mjölby kommer att göra allt för att... De har ju sin sista mot Grästorp. Och de gör nog allt för att vinna den självklart. Men Grästorp har mycket att spela för mig då. Och jag hoppas att... jag hoppas inte. Det är dumt att säga som jag var där sist. Men jag hoppas de klarat. Men det skulle vara väldigt kul att se en match mellan MIFE och Mjölby också. Hur är det själv då? Du har lagt av mitt under säsongen här. Men du följer hockeyn här. Du är med och coachar något juniorlag, va? Jag följer. Jag är ju nästan nere ofta och pratar med grabbarna. Det är svårt att släppa direkt så. Jag hjälper J20 lite. Mattias behövde hjälp. Precis när jag blev skadad så frågar de. För då var det tänkt med en kortis, men det har ju blivit att jag fortsatt hela säsongen då. Annars känns det är ju sådana här matcher man verkligen känner att man saknar. Det kommer direkt bara att kolla in i omklädningsrummet och se hur glada de är efter en sån här vinst. Då vill man ju bara vara med där direkt. Så är det ju. Men det svider lite faktiskt.
Men kan du hålla dig i fysisk form utan att röra huvudet så att säga, eller så kan du liksom tills, om huvudet skulle falla rätt eller vad man säger, ja. En vacker dag. Ja, alltså grejen är fysisk form. För det gäller ju då att du inte liksom säckar ihop. Nej. Då finns ju en, eller hur resonerar jag du? Jag kommer ju, nu har jag varit still sen jag fick den sista smällen, då har jag egentligen inte gjort något, för jag har verkligen haft ansträngningshuvudvärk. Jag var sjukskriven i 2 månader och jag gjorde inte mycket, men nu jag har tänkt lite efter den här månaden så här, att man ska börja springa och hålla igång så. Jag kommer egentligen aldrig ge upp att jag verkligen har slutat, utan man vill ju verkligen in i det sista vill man ju komma tillbaka igen, men det ser ju ganska mörkt ut om man ska välja, och då är det bättre att säga det till sig själv. Men ja, jag har inte gjort mycket, men jag tror det går fort att komma igen. Man har tid, så kanske. Mm. Det har man nog. Och du kommer vara kvar inom hockeyn på något sätt? Eller är det så? Eller vill du liksom, kommer du hitta en annan väg, tror du? Eller vad? Jag vet. Hockeyn kommer jag nog garanterat hålla på med. Nu har jag ju känt på lite med J20 Hjälp Mattias. Och det är kul, är det, men jag vet inte vilken roll man vill ha så. Men andra intressen finns ju också. Sommaren, det är ju helt roligt, men börja spela lite golf och så ska jag göra. Det har man egentligen inte haft tid till, bara alla småsnuttar hela tiden. Ja. Men det har jag bestämt mig för, att jag ska börja spela lite nu. Vad har du för handikapp där då? Nej, jag var ju 5 år sedan jag spelade. Jaha, så jag ringde till honom nu och frågade hur jag skulle göra, men det var bara jag fick fortsätta på 16,3 tror jag var på. Mm. Så det är lite tungt att börja med det, tycker jag. Jag ville gärna höja upp mig lite, men det fick man inte. Men det, jag får försöka spela på det. Ja, om vi får återgå till kvällens match då lite också. Fredrik Jakobsson togs ut i mål och sen gjorde han väl om lite, flyttade upp Hero ihop med Schelin. Ja, han började ju olika och sen så var det så. Det var, Grädde var ju, han var ju, jag tycker nästan han var bland matchens bästa spelare. Jukka fick ju det, men han var givetvis också bra, men sen tycker jag Jonas Ekman gjorde en jäkligt bra match. Jag tycker han har haft det lite tungt, jag vet vad han kan, men idag kom han verkligen upp till i en bra stand, bra nivå tycker jag, på en bra nivå. Så blir det uppställningen som avslutar den här matchen på lördag, tror du, hemmamatchen? Jag tror det. Alltså Marcus Hero hade ju inte spelat. Han har ju tränat nästan 2 ordentliga träningar nu. Han har varit borta en månad, så det är ju starkt av honom att göra en så bra match som han gjorde. Jag tyckte, nu höjer man många, men han gjorde ju också definitivt en bra match. Om man ser till hans bakgrund som han har tränat. Men jag tror de kommer fortsätta så som de slutar matchen. Ja, men då ses vi på lördag då i Plåtenhallen. Bra. Ha det bra. Hej.